Hej, välkomna. Emelie heter jag. Då ska jag öppna den här. Det stod en sån här fragile på den också. Tastebox. Den här tog typ 2 evigheter att innan den kom. Jag vet inte varför, men det är min första sån här tastebox. Den har inte funnits jättelänge. Men det var väldigt vad den dröjde. Jag vet inte om jag precis missade en. Oj, ursäkta. En box eller vad som hände. Men det ska bli spännande. Men gud, vad är det här? Jag öppnade den precis nu. Som ni kanske har sett så prenumererar jag på Smakbox också. Men jag tyckte det var kul att prova någonting annat. Nummer 2 februari står det här. Ja, jag kanske precis missade januari. Jag har ingen aning. Men en liten tidning. Och jag gissar att det är lite samma koncept. Att det står om produkterna och lite sånt. Mm, det verkar det vara. Men jag tror att den här är lite annorlunda. Och det ska vi genast undersöka. Jag bara tar så här. Black Truffle. Sarigi. Potato chips. Jag tycker inte om truffel. Kan jag säga på en gång. Men min man gör det så han kan väl säga dem. Men det är ett märke som jag aldrig talat om. Glutenfria. Ja, men jag måste ta upp det här, för vad 17 är det? Jaha, det är det här som är smart cooler. Okej. Vad är det? Är det liksom... Ja, det där, det är säkert bara själva förpackningen. Jag trodde det var en filt eller någonting. Vad är det här? Nej, det var inte. Okej, det är nog en cooler. Fast jag menar... Den här har ju legat på... Okej, aha, alltså den här är faktiskt fortfarande kall. Den har legat ganska många dagar på där jag hämtar mina paket. För jag har inte haft tid att hämta, men den här är faktiskt kall fortfarande. Det var ju bra. För det är 2 kylvaror här, det var 2 sådana här. Råsaft, äpple, ananas, spenat, citron. Jag har provat förut, jag gillar inte spenat, men den där kan jag säkert få i mig. Men det är lite oroväckande att det har... Jag vet inte, vad är det här då? Saltuffo. Gud vad konstigt. Vad är det för någonting? Vad är saltuffo? Det är en salami. Men det är ju inte så, de är inte så farliga. Alltså, de måste ju inte vara i kylskåpen. Det är som en liten salamiboll ser ut som. Men gud vad konstigt. Redford. Mm. Okej, okay. Jag kan se om det står någonting i tidningen om den lilla saltuffo. Puffa. Ja, okej. Okay. Charkuterier. Ja, det är salami. Okej. Okay. Salami är ju inte jätte liksom känsligt med alltså. Men alltså det kom en sån här så filt och sen kom den till sån här råsaft. Den här är apelsin med frukt och kött. Men vad lustigt koncept, okej. Okay. Men nästa gång ska jag nog hämta lite snabbare. Men som sagt, de här är kalla. Men man kan kanske spara och använda. Det är som gelé. Ja, jag är lite förundrad. Okej, okay. Sen ser jag några slags kakor här. Det är inte alls lika mycket grejer som det är i smakbox. Också Savini, Dolcezze, Cezze, pizza, Dolcezze. Quotidiane. Det är små kakor. Jag vet inte. Här. Är det italiensk tema? Eller vad har vi här egentligen? Jag älskar italiensk mat. Här är någonting som är paketerat som en korv. Men det är en burk med något flytande i. Biofond. Bouillon liquid de bœuf. Aha, det är ju lite kul. Alltså... köttbuljong i en burk. Okej. Okay. Hoppas den är bra, men jäklar vad dyrt att köpa en sån där. Det kan inte vara. Okej, okay, jag fortsätter. Det är bara typ 4 saker kvar, så det är mycket, mycket mindre. Musselpulver. 100% blåmussla från Bohuslän. Vad i hela världen ska man ha det till? Är jag borta, eller? Alltså, borde jag veta det här? Jag tycker inte om musslor, för övrigt. Det kanske inte var en box för mig, hörni. Jag ska bara se om de... Musselsås. Aha, vadå? Man ska ha det i... Så att det smakar musslor om...
såsen. Och fy, verkligen. Men det är säkert folk som tycker det är jättegott. Det är ganska mycket musselpulver. Intimacy, vad är det här då? Intimacy. Det låter ju som någonting som man ska ha någonstans. Nej, jag ser inte vad det står. Fasen. Jag filmade precis Goodiebox och jag sa samma sak. Jag ser ingenting på kvällen. Eller var det den här videon? Jag sa det. Nej, det var den andra videon. Jag filmade båda för jag bara hämtade båda de här. Ecuadorian cacao. Cacao? Arriba. Varför heter den Intimacy? Det är alltså choklad. Jag trodde det var något intim. Intim. Okej, okay, en fin förpackning. Ingen aning. Okej, okay, Mörsjö Deli. Try Swedish Gourmet Dipping Sauce. Jaha, ja, men det kan vara kul att prova. Nu tål jag inte mejeriprodukter då. Och då finns det ju massa andra alternativ. Men tyvärr tycker jag inte om andra alternativ. Så jag kommer säkert använda den här till gräddfil om det är det man ska göra. Och sen kommer jag få ont i magen. Och sen sista, Mörsjö Deli. Tunnbrödschips Örtagård. Ja, det är gott. Gissar jag. Alltså såna här är goda. Jag har inte smakat just de här, men det är goda. Oj, vilken märklig låda. Först är det här lite så här svenskt tema liksom i de här. De här, så. Och sen så var det lite Italien tema. Det här kanske också var svenskt biofond. Nej, det här var liksom franskt. Och sen var det lite italiensk med chipsen och chokladen, tror jag väl var. Och salamin och chipsen, kakorna. Och sen var det lite råsaft på det. Två sådana här. Ja, det var en märklig blandning. Jag vet inte vad jag skulle tycka om den. Faktiskt. Men det enda jag absolut inte tycker om är ju tryffelpulvret. Nej. Nu är det. Musselpulvret. Sen tycker jag inte om chipsen. Men det är ju bara... Ja, alla... Nästan tycker väl om chips, men jag tycker bara inte om smaken. Okej, vi får se vad jag tycker. Kanske har jag provat något till nästa box. Då ska jag försöka se om jag kan komma ihåg och säga något om det. Har ni provat den här boxen? Vad tycker ni? Är den kul den här? Jag vet inte, jag kommer inte ens ihåg vad den kostar. Jag måste kolla det. Men kommentera gärna här nere om ni har provat något av det här och den här boxen. Ha det bra, hejdå!